kommer vi till en fullriggare. Det är ju rätt fett. Det första man gör när man kommer till ett nytt fartyg, det är att lära sig hitta. Då går man hit. En sån här lista finns det på alla fartyg, även om de är byggda som segelfartyg. Fast den här båten inte är så himla stor, så är det rätt svårt att hitta här. Då är det rätt bra att gå och kolla här. Det finns ju 4 däck. Och på de 2 understa däcken så är det vattentäta skott såklart, så att man inte ska sjunka så himla mycket om man börjar sjunka. Därför är det så att om man ska ta sig från ett ställe till ett annat, då får man gå upp och ner och upp och ner för trappor hela vägen. Yes, välkomna till Ostindiefararen Göteborg. Jag tänkte ta med er på en brandrunda här som vi går varje timme. För att kolla igenom så att det inte läcker eller brinner någonstans, så att allt är sjösurrat. Vi börjar här med förpiken. Försök att komma ihåg själva upplägget. Det utgår hela tiden ifrån däck 3, eller kanondäck. Nu ska vi ner och kolla på däck 1 och däck 2 i den förligaste sektionen. Det var en replokal. Och så tittar man ner här så har vi könsvinet. Ja, det har ni sett förut. Äkta hav. Äkta hav. Ja, även fast vi har försökt använda så mycket gammaldags teknik som möjligt, så finns det vissa grejer som vi har moderniserat. Till exempel ankarspelet. Där är våra kättingboxar. Då var den förliga sektionen inspekterad. Nu ska vi till byssan. Fast för att komma dit så måste vi först upp till kanondäck igen. Och när man går upp från förpiken så hamnar man rätt i verkstaden. Här är mannen. Tjenare. Jag har just dykt upp ett nytt litet jobb. Alla de andra reparationerna vi gör ombord här. Kommer ner ifrån byssan där deras frysdörrskloss. Håller upp dörren i bunkern. Fel. Heter inte bunkern, heter att ta ombord mat har vi fått lärt oss. Proviantera heter det till och med. Här är min verkstad. Här har jag en ganska god verktygsuppsättning med allt det vi har i en normal snickarverkstad med hyvlar och sågar och stämjärn och skruvmaskiner och allting, så att det är som en riktig snickarverkstad i miniatyr. Okej, då ska vi ner och beta av däck 1 och däck 2 på nästa sektion. Jajamän. Och från målarpappret är nästa område byssan. Så vi syns där nere. Uppdelningen mellan våningarna här är inte så märkvärdig. Maten lagas på däck 2. Tjena. Mens däck 1 innehåller frys och förråd. Precis provianterat. Vi har iväg och köpt lite ägg. Frysrummet. Får man kolla temperaturen så att den är okej. Och även här finns det förstås ett kölsvin. Då är vi tillbaka när vi startar på kanondäck. Vårt vardagsrum och matsal. Här serveras det mat i stort sett varannan timme, dygnet runt. På de 2 mellersta sektionerna finns skansarna. Det är alltså där som vi bor. I förliga skansen så slaggar folk nu, så där smyger vi förbi bara. Under, på däck 1, så har vi det förliga tankrummet. Yes. Förliga tankrummet. Tvättstuga. Gråvattentankar, färskvattentankar. Färskvattenanläggningen kan vi göra 18 kubikmeter vatten per dygn. Sprinklercentral. Det här är alltså vårt ultrafog-system som vi har inbyggt i taket. Eller under däck heter det, borta.
brandpumpar, spolpumpar. Så kollar vi akterliga skansen. Och då måste vi förstås upp för lejdarna igen till kanondäck och sen ner. God middag, min skeppsvakten. Då får filma med honom. Och det är likadant här. Under skansen finns ett tankrum. Här är aftre tank. Dieseltank här. Maskinisternas vill lämna extra. Okej. Okay. Svartvattentanken. Alltså, kiss och bajs och toalettpapper. Och mitt uppe i alltihopa så står stormasten. Eftersom vi inte har någon last här ombord så kan vi ha fast ballast. Och då har vi valt att ha det i form av blytacker. Så det är 25 kilos blytacker, totalt 283 ton bly här nere i botten. Och så upp på kanondäck igen. Här har vi överstyrman och styrman som sitter och gör förladdningar till kanonerna. Grymt. Och det är det som fransåserna ska få i arslet när vi kommer då. Precis. Segelmakaren Venus likar storstadssegel. Mastskeppare lysa hård av segelstad. Ja, vi har bara två sektioner kvar att dyka ner i. Det här är Stora torget. Runt omkring här har befälet sina bostäder. Och längst ner i botten så hittar vi ett maskinrum. Det sitter ju inte någon tvärstyckare direkt på det här fartyget. Men det sitter två stycken nya 550 hästars dieslar. Propellen på det här fartyget har ställbara blad. Den är alltså inte varken höger- eller vänstergängad. Det betyder också att vi inte har något backslag. Motorn jobbar åt samma håll hela tiden. Och ska man köra back då vrider man på propellen istället. Nu är vi allra längst i aktern i stora kajutan. Här är till befälet och framförallt så använder de väl utrymmet som kontor. En kul detalj är att på originalskeppet från 1700-talet så var det inte skepparen som stod högst i rang ombord. Det gjorde superkargören som ansvarade för lasten. Skepparens tid som allsmäktig gud inträffade ungefär 100 år senare när det var han själv som köpte och sålde. Och den makten bröts egentligen utav Samuel Morse som gjorde det möjligt för handelsmän att i land förhandla och göra affärer med folk i andra världsdelar. Nu var vi nere i Arklit som vi kallar det. Här har vi segelförråd, lite klädförråd till alla våra 60 jungmän vi har ombord. Där är rorkulten. Den sitter direkt på rodret. Som en optimistjolle, fast lite större. Man får passa huvudet här när man går här ner och är ute och åker. Och under här skit har vi såklart ett utrymme till. På natten när man ska ner hit och göra sin brandbomb så brukar det vara bra att man knackar på luckan först. För att har vi två ljungmän ombord som fattar tycke för varandra så brukar det vara här de går och gömmer sig tillsammans.